Herre. Va? Ja. Du vet att min sista dag idag. Jag har jobbat i sagt upp. Måste berätta om det. Men jag har sagt det, jag har sagt flera gånger. Tror du jag får börja? Det är klart så fan vi polare, men jag har sagt att... Vad du sagt? Jag har ju sagt att jag ska sluta idag, det är min sista dag. Eller hur? Jo, men jag kollar hur fan tycker jag vill. Du lyssnar inte på när jag pratar med dig. Eller hur? Vad fan, du kan inte hålla på så här!